Du har alltså, Kun har ju varit lite av en outsider så att säga i det här racet när jag har spekulerat sin för. Hur kommer det sig att det blev an till slut? Ja, vi har ju tittat vad som är bäst för Malmö FF just nu. Och då tycker vi att han stämmer väldigt bra in överens. Han leder filosofi som kommer att vara väldigt bra för oss. Han kommer att utveckla vår stab, kommer att göra dem bättre, kommer att utveckla våra spelare och göra dem bättre. Sen har han en spelfilosofi som stämmer väldigt bra överens med hur Malmö FF spelar fotboll. Så att, det känns bra. Det är just det Malmö FF behöver just nu. Precis. Man får titta på vad vi behöver just nu och det är Allan Kun helt rätt. Var det förstahandsvalet? Ja, vi har ju haft en lång process. Va? Så att, vi hade ett namn på 3-4 på slutet och då valde vi Allan. Han hade väl ett kontrakt sen tidigare. Var ni tvungna att pytsa in några extra kronor för att liksom lösa upp det? Vi har ju varit tvungna att komma överens med Ålborg om detta såklart. Så han satt med avtal. Vågar du gå in på lite mer specifikt vad som var tvunget att göras då? Nej, det är ju såklart mellan oss och Ålborg. Men du kan inte säga att ni inte lagt till några kronor däremellan? Nej, vad jag säger är att vi har kommit överens på dem. Sen så är det ju mellan oss. Jag förstår. Vad är det jag hade? Ja.